Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Advanced Skyblock på vår kanal. Hej Figgen. Figgerig. Hej. Här var det potatis. Och potatis? Ja, det är jag som har lagt potatisen där. Och det vet inte jag, VPD. Det vet inte du, nej. Nej, det vet inte jag. Idag ska vi ut på öjakt. Ja, jag kan ju avslöja att jag redan hittat en ö. What? What? Du är så snabb. Vad gör jag här uppe? Jag går ner igen. Så, lägger ner den här skiten här. Det är en morsrumö. Mors lilla hulle i skogen gick. Rosor på kinden och fick sig en dick. Vad en klick. Ja. Ja, det ska vi se här. Tar vi lite mer sådana. Bra start på dagen. Tar vi mer sådana där. Gör vi mer sådana där. Så. Vänta nu, vilket håll var det, Örna? Jag kommer inte ihåg. Jag har gått mot, vad heter det? Pilotön håller på sig. Vad heter det? Björnön. Yes, exakt. Okay. Gick du vänster eller höger? Du gick vänster. Okej. Okay. Jag gick vänster. Ja, du har inte kommit fram till morsrummen än. Jag jobbar på det ju. Jag har precis hoppat in i spelet och håller på att bygga ju. Ja, lugna ner dig. Jag är lugn! Det gott här folk! Är väl lugn, vad gör ni idag? Glöm inte att skriva i kommentarsfältet vad ni gör idag. Vi är intresserade. Ja, det är faktiskt. Du, de här björnarna är inte arga, va? Nej, det är de inte. Så länge du inte daskar till dem. Jag ska inte daska till dem. Don't you dask. Du? Don't you dare dask. Jag vågar inte göra det. Vad gör du? Get. Vad är det du inte vågar? Ja, nu gör jag det ändå. YOLO. Okej. Det här är inte bra, Jag vågar inte göra så här. Vad gör du? Jag håller på och bygger med slabs. Ja. Ja, och du vet när man bygger med slabs. Ja. Då kan det ibland lagga. Ja. Mm. Det är no bueno. Ja. Och inte bra betyder det för de som undrar. Precis. Jag gör så här. Så nu ska jag göra en liten låda. Mm-hmm. Där jag kan lägga undan allt mitt stuff. Så. Alla mina saker på mig så att jag inte går och dör med dem. Det låter jättebra tycker jag. Det låter väldigt bra tycker jag, kan meddela. Ja, det kan jag faktiskt. Det tycker du. Oj, jäklar. Så. Nej, men vad i hela... Nej, men hela friden. Jaha, okej. Okay, never mind. Så. Oh, nu kör vi. Snart. Vad gör du? Nu kör vi. Antalet gånger jag har byggt med slabs och den helt plötsligt har försvunnit under mig is over 9000, kan jag meddela. Oj, det är ju jättemånga gånger. Och jag har dött. Mer än 8999. Jag har gånger. Dött så många gånger med mina saker i voiden på grund av det eländet, så att nu vill jag inte göra så mer. Ja, det tycker jag låter som en bra plan. Vänta nu, bygger jag ens rätt här? Fuck, det gör jag inte. Du har byggt så slabsen slabbar. Ja. Inte bra. Då får vi göra så här. Aj då. Vad korkat. Framme. GG. Då gör vi så här. Så här. Och nu skulle jag haft en hink med mig för att se vad som händer om man mjölkar med trattarna. Ja. Det har inte jag. Så att jag hoppar ner i vi skulle behöva, vad heter det? En spade med vad heter den som gör att den sparar gräs? Silktouch, exakt. Vad ska du berätta? Ja, myceliumet kanske kan vara bra att ha till något. Jag vet inte. Vi ska ju bara ha blazes sen är vi klara med den här skiten. Ja, okej. Okay. Om vi hittar blazes någon gång. Grejen är att om det inte finns på någon av de här öarna, då är det nether. då är det nether. Och det kan ju vara väldigt random när man hittar... Fan, vad är det här? Nedder. Du, det är en ö här borta som är helt full av sten. Oj. Det är ju stenkul. Rolly. Jag tror inte det finns något i mitten på den ö faktiskt. Det är lite tråkigt. Ah, som en annan gång. När här om sist gång. Ja. Eller hoppas på någonting, en liten kista med något. Fan, är det kol på den här ön? Den här är bara sten på den här ön. Oj. Det låter jättetråkigt faktiskt. Det låter fruktansvärt tråkigt. Vet du någonting som är ännu tråkigare? Och titta ner och placera ut block. I bara en stort rakt streck så här.
Jag testar döda en kossa då. Se vad de droppar. Nej, varför? Döda? Han droppar bara läder. Ja, men det, i och med att det är så här special... Ja, men hur många är de? En, två, tre, fyra. Ja, men döda inte. Det är väl bättre att du... Jag tar och dödar en. Nej, du är väl bättre att du föder upp dem. Vad ska du döda dem för? Det kommer inte jag vill droppa... bara testa. Det kommer droppa läder och kött. 100% mannen. Ja, ja, men vad fan, Figgen? Nu ja, har du men dödat det var kossorna. En av fyra. Det är alla kusser och dyra. Det är Mr. Lama Lama här ute. Mr. Lama Lama. Lama. Mm. Hur föder man upp såna här kossor? Är det också ja, men vete, med eller? Vete. Man ger dem morot. Ge dem en morot. men det är bara de här öarna alltså. Det är bara de här öarna. Är du säker? Jag är helt 100% säker. Det var 9 öar totalt, varav vi har varit på en i mitten. Sen har vi gått åt alla håll, alltså rätt ut åt alla håll. Ja. Och sen är det höger och vänster åt alla håll. Ja. Det var ju tråkigt. Det blir till för oss att gå in i nedder. Ja, det blir dessvärre så. Hej, hej, lama, lama. Hej, hej på er. Mr. Lama Lama. Och det tog mina block slut också. Så lämpligt. Oj, vad lämpligt. Du är så lämplig, Whippet. Jag tar och, ja det är jag faktiskt. Jag funderar på om vi bara ska, jag ska kolla ifall det är någonting nere i bön på den här ön. Nere i mitten. Kanske en liten blaze spawner. Hej, hej. Vilket det lär inte vara. Jag gör en möteszon här. Hej, hej. Hej, hej. jag har massa block. Ja, jag behöver inga mer block. Nähä. Jag behöver komma förbi. Och hämta mina verktyg. Aha. Jag lade dem i lilla kistan här, vet du. Ska jag gå till nedre och börja scouta då? Gör det, och så går du åt andra hållet som du inte gick förut. Ja, syd. Ja, kan du lära göra? Jag vågar inte, så att säga. Det är bättre än nötzon sådär. Så, jag ska se om det är någonting i mitten på den här rön. Om det inte är det så, ja. Då är det inte det. Ta med dig lite mat in i nedre nu när du går. Ja, det ska jag, Vippit. Det ska jag. Det ska du faktiskt. Ja. Jag har bara meloner. Jag undrar varför de har satt ut nej. Vadå? Det är så nej. Det är spånar skit här. Jag har busselasser. Det spånar shits on this island. Jag sätter ut lite saker. Lite fackles. Så, då var det slut. Så där. Tyst. Vad är det jag hör? Är det någonting här nere? Is there something in here? Dang, dang, dang. Det kommer ni få se i nästa avsnitt. Fan, har jag ingen facklar eller? Crap. Crappy dap. Alltså, seriöst? Seriöst! Ge mig något och den där katten. Så, tack. Jag har en facklar. Är det lamisarna som låter sådär konstigt? Ja, de låter väl jätteudda har jag för mig. Det är något i den här ön. Spännande! Det där är en... Det här... Ser ni det att det går långsamt och slår sönder den? Det är för att det är silverfish i den. Mums, det gillar inte du. Nej. Man märker det när det går långsamt och slår sönder dem. Så. Hur kan du? Ja, visst kan jag. Nu ska vi se vad det är i den här. Aj, aj, aj! Vi har Mark IRL's head. Vi har Mark's head. Okej. Okay. Vi har Midnight Enforcer's head. Och sen har vi bara massa skit. Sturdy Pickaxe, Unbreaking 2. Glowstone, Fermented Spider Eye. Oh shit, vad mycket bullshit det var i den här kistan alltså. Ja, bullskit. En brick.
What are we going to do with the bricks? I say. I don't know. Are you shitting bricks? Det var skittråkig öfiggen. Ja, det var lite tråkigt faktiskt. Att den var jättebesviken är jag. Ja. Vart är du på väg då? Nu är jag precis en chantad klar för att gå in i Nether. Är det jag? Ja, det är faktiskt. Så, då sticker jag tillbaks. Det var en tråkig ö. Usch! Har du gått in i Netheran? Jag är Nether. Jaha. Det är det jag. Då går jag nu, fast gick inte du söderut? Gå... Jag går väst. Gå Oster, väst. I'll go east. Nej, go west. No east. West I'm out already west. On the way. West out west. West. Way out west. Just det. No. I do not know. This I do not know. Oh, hopp! Det visste du visste. Sluta sitta här och låtsas. Låtsas. Ligger i Göteborg, by the way. Eller ligger och ligger. Utspelas. Utspelar sig i Göteborg. Vad fan säger man? Det anordnas i Göteborg, säger man. Ja. I'm so good at this Swedish game. Yes, you are. Sweden, the biggest city in the world. Varför säger man så här, England is my city eller något sånt där? Då? Den mimen har inte jag fattat. Kommenterar lite överallt. England is my city? Mm. Är det någon jänkare som har sagt fel liksom? Eller något. Jag vet inte. Lämna en kommentar om ni vet. För jag har ingen aning. Det har du faktiskt inte. Och tydligen inte Whippet heller. Jag vet inte vilken meme du menar faktiskt. Men... Ja, ja, men när det, man det... säger så här is my city. Typ Sweden is my city. Eller... ja, okej. Okay. Ja, just det. I don't know why. England is my city menar du? Ja, exakt. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. I know what you mean. Men jag vet inte var den kommer ifrån dock. I do not know where it comes from. Så där tar man alltså rubbet här. Behöver vi den där? Oh, diamant. Rubbet. Looting. Jag tar faktiskt med mig den där. Hmm. Kan vi göra så här, tror jag. Ja, det kan vi. Vi gör så här. Så. Tar ett diamantsvärd där. Knockback behöver det. Vi behöver sharpness på den rackaren. Tackar, tackar. Bam, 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 bam. Så där, då blir det resten av det här avsnittet i Nether som det har varit de sista tre avsnitten. Vart är Netherportalen? Den är nere här, okej. Okay. Så. Let's do this. Jag försöker markera ut med lite sten vart jag har varit. Bra, jag tänkte jag skulle ta med en fackla. Ah, Fortress! Ah, ja! Oh! That's timing, yo! Vart gick du någonstans då? Jag gick directly east. Directly east, men hur kom du dit? Jag gick. Nej, men det, du kan inte gått. Jo. Det är ju... Det gjorde du, ja. Jag ska gå hem. Men gick du ner då, eller? Nej, det vet jag. Jo, men här är det ju lava hav och skit här nere. Jag kommer hämta dig. Gick du emot där du dog och lava en sista gång? Nej, det är norrut. Ja, men... Ja. Jo, där är norr. Men där är east. Du gick nice. Ja, men jag vet inte om du gick runt, för det är ju fan ett stup här. Ja, jag gick väl runt någonstans, I guess. Men jag kommer mot dig. Ja, du gick säkert ner här. På den här kanten gick du ner. Du gick mot south och sen svängde du ner. Du borde hitta en liten stentratt. Jag tror att du har varit dålig med att markera vart du har gått. Ja. Ja, det tror jag. En del. En del dålig har jag ju varit. Alltså. Du har ju varit sämre så att säga. Nu borde jag ju se dig tycker jag. Hej hej hej. Där är du. Här. Din höger. What? Ja, där är. What? Right, right. Very good. 16 places alltså. Det kan bli en Minecraft. Det kanske kan bli en Minecraft där av mig också. Det vet jag inte riktigt. Men sluta håll på och lek på stenblocken. Kom igen nu. Lek inte med stenen. Vi vet ju att det är att det ligger på 0-0. Ja, jo. Nu behöver vi hitta blazes då. Ja. Vänstra där. Fick... Ja, men jag tror nästan bättre håll... Ja. Håll eld! Det är på vår höger sida. Håll eld, Picard! Oj. Jag visar den för dig, va? Ja.
Ja, den är så klockren. Den är rolig. Rolig. Jag vill se. Jag antar att Picard kommer faktiskt kommentera det här klippet. Mycket möjligt. Hej Picard. Hej. Är det rätt fram där eller? Ja, och sen så är det höger. Där nere är en ghast. Gastlig. Sackabrö. Ris eller Malta, varsågod. Sackabrö. Sköt du tillbaks den nu? Ja. jag tror för övrigt att det var här jag skrek. Så att den är på höger sida här. Så att jag tror vi ska gå över här. Kom se hit. Jag måste hoppa upp i den. Det är vi går inte hem nu förrän vi har fått med oss 16 stycken blazes, okej? Okay? Okej. Okay. Oj. Vi skulle ha haft obsidian och bygga portal. Fuck. Så att se vart vi hamnar. Hade det varit så intressant verkligen? Nej, jag vet inte. Där är... Fortresset. Är det här så bra då? Jag vet inte. Är du efter mig? Eller? Akta nu så att du kommer lava för då är du körd. Jo, det gör ont. Ja, trust in me, I know this. Jo, jag vet att lava gör ont. Jag är ju inte född igår. This is great pain, you know. Här kommer lava. Fick en. Det var ganska bra siktat ändå. Jag gillar när du hukar dig så. Gör det. Jag gör så här. Så. Vad är det du gör? Jag gräver. Så. Figgen? Ja, det är jag. Stanna där du är. Jag stannar där, ja. Det här blir en... Åh, vad snyggt! Det här blir en cliffhanger till nästa avsnitt. Okej. Okay. Gott folk! Nu är det inte långt kvar. Nu tror jag vi kommer in i det här lilla... Ser vi några blazes här around? Nej, jag vet inte. Ja, men för fuck's sake, det skulle bli en cliffhanger. Vi måste hitta en bra... Vänta. Och så ses att det... Ja, men precis innan fortet är väl... Nej, vänta nu. Slog du precis på en gris? Nej. Nej. Jag har inte slagit på någon. Nej, vänta då. Inte ens dig. Vi ska göra en cliffhanger här. Vi måste bara... Ska göra en cliffhanger. Vad är det som vi har för achievement för hela tiden? För att vi hittat fortress. Jaha, okej. Okay. Vi måste hitta en blaze. Bra! Upp nu, nu sticker vi. Kom här. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera. Och i nästa avsnitt så kommer vi förmodligen få hot business här. Craft a fast smelter by dropping 16 blaze powder på en andlit furnace. Så glöm nu inte att kolla in nästa avsnitt så ses vi då. Det gör vi. Ja, vi ses faktiskt imorgon. Ha det bra! Hej då! Hej.